Hej och välkomna tillbaka till en ny vlogg på kanalen. Och jag sa vad vi gjorde. Mitt fokus och mitt parents. Oj. Jag, alltså det var jättekonstigt när jag vaknade. För då låg ingen i sängen. Och det händer typ aldrig att jag går upp tidigare än mig. Om man inte typ ska jobba eller något sånt. Men han hade tydligen vaknat vid 7 av att Selma hade spytt. Så jag kunde inte ha sovit så han suttit sig. Hade han satt sig och spela. Så ja. Jag håller på att göra kaffe. Det verkar inte hända ett skit. Igår när jag gjorde kaffe blev det jätteäckligt. Men jag har också bytt sort. Så jag ska kolla idag också. Och för att jag köpte Icas egna istället för Suegas. Och det kan ju vara så att den är skitäcklig. Selma, hon fyllde 2 år igår. Så hon är en liten 2-åring. Eller hur? Jo. Du är 2 år. Nej. Jäkta. Selma. Kan du mat? Så. Jag håller på att vänta på att mina mackor ska rostas färdigt. Så skulle jag behöva gå och handla för att jag ska överraska med en middag ikväll. Så jag behöver köpa rostbröd. Vi behöver det ändå. Men jag ska ha det förrätten i alla fall. Och typ någon sås för att fira att skolan är slut. Kolla så mycket det har växt. Grönkålen här. Sen bönorna. Och de här. Här har det blommat. Eller håller på att blomma. Alla mina salladsplantor har återhämtat sig. Jag har ju dem där borta också. Efter att Siri har bitit i dem. Så det växer verkligen nu. Bra här ute. Det känns som det mesta som jag har planterat. Alltså är väldigt litet. Men alltså växterna får ju inte jättemycket sol här ute, så det är inte så konstigt att de liksom inte har, kanske inte växer liksom så mycket som man gjort om de liksom hade varit planterade i på mer sol i balkong eller ja men i en trädgård, men det har ändå alltså växt bra för att vara här på balkongen. Hej. Jag har satt upp fläkten. Som ni ser, 24 grader. Här inne. Jag tycker det är lite varmt. Jag ska se om jag kan få in katterna snart också. Just det. Jag har gjort om lite här. Jag satte ena nattduksbordet där borta. Jag spillde vatten här innan. Så det är därför han ligger en handduk och skit. För jag skulle vattna blomman. Så kom allt på golvet. Och så flyttade jag in den. Fix den här för att den ser inte ut att trivas så jättebra i fönstret, så den får stå där så länge. Så det ser lite trevligare ut här i alla fall. Där har vi. Vadå? Ja, vi kan ha så mycket lägre vi kan på det. Jag har en påse här med kläder som jag har samlat ihop som jag inte vill ha mer. Och där är en sån här där är en sån klädinsamlingsbox någonstans där borta. Så jag tänker jag ska gå och lägga den där. Ja. Vi köpte yoghurt till tårtan jag ska göra. Och så fast potatis. Och fettost. Så Sebbe äter oss alla. Men jag äter den ändå. Ja. Men inte med lika stor aptit. Nej, jag blir lite glad i den. Om det är fettost. Ja. Jag ska jag sätter mig och spelar med Johan igen. Varför har du inte stängt kylskåpet? För jag tänkte det var min som skulle in. Mm.
Nu så tänker jag att jag ska koka potatisen för att de ska vara kalla sen. Och så ska jag göra sockerkaksdeg till tårtbottnarna. Jag har faktiskt aldrig gjort tårta från scratch. Utan jag har alltid köpt färdiga bottnar. Men jag ska faktiskt göra egna nu. Och så har jag berättat för Sebbe av det jag tänkte överraska honom. För att jag kan inte hålla tyst. Jag tänker att jag ska ta de här stora bladen och basilikan och hacka och frysa in innan de hinner bli dåliga. Där tänkte jag sitta, Siri. Jag har gjort mig lite lunch. Knäckebröd med jordnötssmör och bananer. Och lite iste. Ska sitta här ute och äta. Kan jag få sätta mig där? Upp ner. Jag tänkte faktiskt sminka mig nu så jag känner mig lite fräschare på middagen vi ska ha sen. Jag gjorde ju browlift hemma för ett tag sedan. Och alltså, ögonbrynen blev verkligen där man lägger dem. Jag hade verkligen behövt rensa lite bland mitt smink för jag hittar ingenting här och jag har alldeles för mycket grejer. Och så jag satt och kollade så här häromdagen på typ BB creams och CC creams. Och alltså alla som fanns förr har typ slutat säljas. Och det känns ju ändå som det är ändå en grej som fortfarande är ganska populärt. Och börjar bli ännu mer populärt. Nu tänkte jag fixa färdigt potatisen. För att jag ska göra en typ potatissallad. Så ska jag skiva lite rödlök och så ska jag i olivolja och dill. Och kanske lite vitlök. Jag har haft mina potatis här på kylning. Och här har vi kakan. Den har, ja den är snart. Jag tror nog jag snart kan skära upp den och fixa med resten. Sådär. Klart. Ska den få hoppa in här igen. Jag ska springa ut och knipsa av några salladsblad. Tårtan är klar. Alltså visst ser den sjuk god ut. Det ser ut som så här riktig svensk sommarkalas. Skitgod tårta. Jordgubbarna är jättegod också. Blev några över. Kolla här, så gott. Huvudrätten. Är du nöjd? Ja. Okej, har du hjärt och trä? Nej, har du? Har du en annan trä? Nej. Det har jag. Okej. Det är faktiskt sådana här med nakenbrudar eller något. Ja, vi skulle haft en sån. Ja, det hade varit något. Ja. Men alltså... Då hade vi kunnat spela kort varje dag. Ja. Ja, det vet jag. Ja, du vet det. Ditt jävla äckel. Vänta. Alltså du kan ju inte ens hålla korten. Nej, det blev rätt många blev det. Alltså jag har förlorat så det är ingen mening med att jag gör någonting. Nej, men jag kanske är dum i huvudet. Jag... Nej, alltså det går inte då. Jo, det är mycket möjligt. Sebastian, man ska aldrig ge upp. Kom du här? Slåss. Ja, hon kom fram och slog mig på lite ordet. Hon är kaxig. Mm. Nej, Siri. Inte bita. Nej. Där. Och nu efter vi har spelat lite kort så... Blir det tårta? Du kan börja ta. Ja. Nej, men alltså den här är ju... Det här är inte en knip. Det här är en osthyvel, Tova. Ja, men den tårtspaden var inte bra. Nej, för fy fan vad bra den här är. Oj. Ja, jag fick ändå med mig halva tårtan. Du blir gift. Ratsingen. Jag vann. Flest gånger när vi spelade skitgubbe.
Maten var jättegod. Så det var jättetrevligt. Och det var skönt att sitta ute på balkongen faktiskt. Nu ska jag dricka upp mitt vin. Och jag tror jag ska spela lite Sims. God morgon. Vet ni vad jag glömde igår? När vi var på ICA så skulle jag ju hämta ut ett paket. Och det glömde jag. Så jag tänkte att jag skulle gå till ICA och hämta ut paket bara. Under tiden som mitt hår lufttorkar lite. Hemma med mitt paket. Det låter som sakerna inuti är sönder. Så ta en bild. What? Det var därför det lät som grejerna var sönder. Alltså mitt hår. Jag ska föna det. Det kommer i en sån här förpackning. Det har det aldrig gjort innan. En kam. En hårmask. Oh! Det var ju bra. SPF 30 för läpparna. En duschkräm från Molton Brown. Har fått någonting därifrån innan, men jag tyckte inte om, inte om doften på den. Denna kan Sebbe få. UVA och UVB. 50 plus. Sun lotion. Very high protection. Är den för ansiktet eller kroppen? Det vet jag faktiskt inte. En moisture mask. Ja, en sheet mask alltså. Så ut så här. Jag gillar att man får denna, för denna kan man ju återanvända. Men det känns väldigt konstigt om man kommer få en sån här i varenda box. För så många reserver behöver man inte. Och det känns ju som att kartonger är ett mycket mer miljövänligare alternativ. Men ja, det var väl lite spännande grejer i boxen. Alltså det är ingenting som jag säger. Alltså jag kommer ha användning för allting. Förutom denna, men den kommer jag ge till Seppo och den kommer han använda. Sen, ja, det är ingenting i denna boxen som jag inte gillar. Nu behöver jag föna mitt hår för att det har typ torkat redan. Jag kanske skiter i det, för alltså jag behöver ju faktiskt inte alltid ha stylat hår. För jag kommer ändå ha det uppsatt för att det är så jävla varmt då. Alltså det här långa tjocka håret när det är varmt är hemskt. Just det, jag är av med min BH. Eller alltså jag har två BH som är sköna. Och den ena har fått ligga i tvätten nu. För att den luktar typ bara solkräm och är helt äcklig. Sen så har jag en som är svart och som jag kan hitta den någonstans. Så jag har ingen BH på mig, så jag fick vara utan. Jag kände liksom när jag gick till ICA hur jag typ höll på att få en tutte i huvudet. Var fan är min BH? Alltså jag måste fan hitta den. Jag kan ju inte bara ha en BH. Alltså det funkar inte. Ja. Vad vill du? Selma, hon vill hoppa upp där också. Ja. Varför kan ni inte dela på fönstret? Varför måste ni bråka? Nu ska vi äta lunch. Vi ska sitta ute och äta. Hej Siri. Hej Finis. Hej. Som ni säger. Ta av lunchen. Vi ska kunna titta ut bättre. Men nu satt Siri sådär. Oj, nej. Jag har börjat göra middag nu. Klockan är 6 redan. Så jag håller på att koka snabbmakaroner. Och sen så har jag skivat upp vegoskinka. Och så ska vi ha gratäng. Så jag kommer blanda allting i en gryta eller i en gratängform. Och så kommer jag ha i oklis i mat. Och krydda lite och ost på toppen. Så här har vi ett helt kilo med makaroner. Som ska in i ugnen nu tills ja, men typ osten har fått lite färg och så. Vi ska faktiskt äta middagen där ute. Det är väldigt kvart. Jag tror det blir åska. Missarna äter. Kolla.
Vi har katterna på grönbete. Alltså den ska ju egentligen bara typ värmas upp och osten typ smälta, för allting är ju redan tillagat. Där ska jag ju faktiskt sätta min tallrik. Tack. Gott med makaroner. Ja, jag gillar så simpel mat. Ja. Är du rätt på? Tack. Jag fixar disken sen när den är tömmer och fyller. Mm. Ja. Skitbra. Hej så. Jag ska dig också. Jag... Jävlar vad fläkt det låter. Jag tänker att jag ska tvätta mitt ansikte. Och så ska jag även använda den här ansiktsmasken som jag fick i Lufantastic-boxen. Jag kommer även på nu när jag står här att vi måste beställa kattsand. Det får jag göra när jag är klar med detta. Jag tror jag ska köra lite ansiktsmassage. För att min hud känns ganska oren. För att få ut lite så här äckliga grejer i huden som kommer fram när man masserar. Så jag brukar göra det typ i 15 minuter eller något sånt. Nu har jag inte gjort så länge, men det kommer ut såna här äckliga grejer ur huden. Ganska sjukt egentligen. Det var här om kvällen jag gjorde det. Alltså det kom ut så mycket saker ur min hud. Det var sjukt. Det är så att jag kan typ få ut allt. Det är ju massa serum i själva i själva produkten. Så är det på ansiktet bara. Och så tar vi på själva maskparfan. Den var väldigt... Jag får inte... Vilken är det? Så här borde det ju vara. Ser ut som en kokt medvurst. Med denna på. 10-20 minuter. Okej. Okay. Den svider lite. Faktiskt. Men den är väldigt parfumerad. Så det kan vara det. Jag är ju inte ett jättestort fan av... ja, men produkter som... är väldigt parfumerade och så. Men ja. Vi provar denna. Vad gör du, Selma? Vad sysslar du med? Selma. Nu har jag suttit och sökt lite jobb. Och inte fått det. Det finns särskilt mycket jobb ute, men ändå. Jag har även fixat resten av min hudvårdsrutin. Efter att jag tog av chipmasken. Men mitt ansikte är fortfarande jättefuktigt. Vi får se imorgon om jag känner mig extra återfuktad eller inte. Men jag ska alldeles strax gå och lägga mig. Klockan börjar faktiskt bli... ganska mycket. Visst är det skönt att det är ljust så himla länge på kvällen. Alltså, jag vill inte ens tänka på att vintern kommer snart och det kommer vara mörkt typ 24 timmar om dygnet. Så jävla tråkigt. Ja. Men det får faktiskt vara allt för denna vloggen. Ni får jättegärna prenumerera på min kanal om ni inte redan gör det. Och lämna gärna en kommentar innan ni lämnar videon. Ni får ha det så jättebra, så ses vi i nästa video jag lägger upp. Hejdå!